Tack, fru talman. Ja, och tack till Emma Norén för anförandet. Men jag noterar att Emma Noréns kritik av regeringen och inte minst Sverigedemokraterna inte alls är nådig. Den är väldigt skarp. Och det är ändå i ett läge när, visserligen inom utgiftsområde 20, svensk historias näst största miljö- och klimatbudget har lagts. Ingen budget lagd av de rödgröna har varit större. Men det är ändå skandal enligt Miljöpartiet. Och då borde ju MPs tidigare budget, alla budgetar, vara skandal. Det vore ju klädsamt om ledamoten erkände det. Jag tror att det är så att Miljöpartiet inte tror att det kostar något. För det är alltid någon annan som betalar. Jag tycker att det är dags att Miljöpartiets miljöpolitik granskas. Det är mycket sällan det sker. Och jag vill fråga ledamoten Norén om Miljöpartiet fortfarande vill ha det reservat om 500 000 hektar i Norrlands inland, fjällnära skog, som Miljöpartiet ville ha innan valet. Det är frågan. Tack. Tack så mycket. Emma Norén, Miljöpartiet. Varsågod. Tack, fru talman, och tack ledamoten för frågan. Vi ser idag att vi behöver skydda mer natur än vad vi idag gör. Våra naturskogar och urskogar där inte finns spår av mänsklig påverkan försvinner i allt snabbare takt. I artskyddsutredningen så kom det ett förslag om en sammanhållen skydd av fjällskogen. Och jag antar att det är det som ledamoten syftar på. Och det är någonting som vi absolut fortfarande står kvar vid och önskar skulle ske. Det skulle vara ett sätt att värna den svenska urskogen och samtidigt också få ett bra kolsänka. Och det är ett värdefullt område för många djur- och naturarter. Tack. Tack så mycket. Staffan Eklöf, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman, och tack, Emma Norén. 500 000 hektar skog, det är 1 miljon fotbollsplaner, det är otroligt mycket. Och det är av en naturtyp som redan är mycket skyddad. Jag jobbade en hel del mot Bryssel förut och där fanns ett uttryck. Det här är nice to have, inte need to have. Låt mig visa myndigheternas rapportering till EU av status för hotade arter och naturtyper. Det krävs otroligt mycket för att få en grön plupp i det här som då är godkänt. Då krävs inga mer åtgärder. Så nästan allt är rött i den här. Men om man då tittar på fjällen, gröna pluppar överallt. Fjällskogen, vi tittar på skogen här. Ganska mycket röda pluppar, men i fjällregionen, där är det ingenting rött. Det är en hel del grönt, bland annat fjällbjörkskogen. Och det här är väldigt typ, alltså, att man då vill bevara 500 000 hektar i de här områdena, som dessutom redan idag har ett visst skydd, fastän det är brukningsskogar. Det är väldigt tydligt nice to have, inte need to have. Och den här reservatavsättningen betyder inget virkesuttag i Norrlands inland, inga sågverk, inga skogsentreprenörer, inget underhåll av skogsbilvägar, inget jordbruk. För jordbruk är beroende av skogsbruk i de delarna av landet och även långt söderut. Och detta var man och är man beredd att göra för en nice to have. Tack. Tack så mycket. Emma Norén, Miljöpartiet, slutreplik. Varsågod. Tack. Ja, jag har ingen lika fin broschyr att vifta med, men hade jag haft det så hade det varit en stor utredning om just artskyddsförordningen och den stora utredningen med en färgglad groda på framsidan. Och där visar tydligt att det här skulle ge effekt och att det är områden som sammanhängande skulle ge de här boreala skogarna en sammanhållet skydd som också gör att vi skulle få det som vi behöver för att uppnå våra klimatmål och också målen för biologisk mångfald i de här områdena. Att vissa av de här redan är skyddade eller inte möjliga att verka för att avverka för att de är på bergssidor eller så, det kan ju inte, då spelar det väl ingen roll då i så fall ifall vi skyddar dem. Men det handlar ju om att se det som en helhet så vi får det här fungerande ekosystemet. Så vi tycker att utredningens förslag är bra och skulle gärna se till att det blev av. Tack. Tack så mycket, och därmed var detta replikskifte avslutat.